Halli, hallå allihopa och välkommen till dagens video. För 2 år sedan så var vi här andra sidan ute i Häggvik, närmare bestämt Stinsens varuhus, Stinsens köpcentrum, som ju var i princip till 95% helt ödelagt. Och nu så här drygt 2 år senare så har de byggt ett helt nytt centrumarea här på andra sidan Häggvik, andra sidan Maxi så att säga. Där ni ser det finns Jysk, Dollarstore, Elgiganten, en ny Willys har de byggt upp här och det finns även en Jula och så vidare, ett helt nytt bygga här. Men då tänkte jag, vad hände egentligen med Stinsen? Det ska vi ta reda på idag, så häng med! Det fanns ingen skylt här i rondellen nu att frisörerna finns kvar, så vi får väl se, jag vet att Friskis och Svettis är kvar. Men frågan är egentligen, är de det enda som finns kvar att besöka i Stinsen? Men här är ju faktiskt en hel del bilar. Vi kan väl köra in här så ska vi se. Och om vi ser här på fasaden så står det numera alltså bara Stinsen. En himla massa tomma platser. Sen har vi Stinsens skrädderi och kemtvätt. Vitvaruexperten.com, vitvarubolaget.se, outlet, tvexperten.com. Och sen där på nästa så har vi en stor banderoll, Friskis och Svettis Sollentuna. Så att vi får väl se om de här 4 butikerna finns kvar då, eller om de inte har fått ner sina skyltar. Och jag skulle ju tippa på att vitvaruexperten.com, vitvarubolaget.se och tvexperten.com drivs av samma folk, för att de har ju snarlika logotyper och tipsit och så vidare. Men vi ska väl se om garaget är öppet. Vi begär oss ner och sen möts vi där inne för att se hur Stinsen ser ut i maj 2021. Och då fick jag ett icke-binärt veganskt motorstopp. Ni som vet, ni vet. Kolla nu, tittar solen fram. Och jag svettas redan som det är. Sådana här jäkla skinnställen. Halleluja. Ska vi se om vi får komma in. Ja, det verkar som att det kan hända någonting. Jajamän, så där. Man tackar. Tror ni till och med att hojtvätten finns kvar? Eller ja, biltvätten som även tvättade min hoj sist vi var här. Spännande att se. Finns inte jättemycket bilar här. Körde förbi. Ett par stycken där. Finns en där. 2 till höger. Oops, där fick vi inte ens köra in längre. Ser ni? Okej. Okay. Så här har vi första skillnaden från förra besöket. De har stängt av helt den nedre delen av garaget, får man väl säga. Där biltvätten fanns förut. Tillträde förbjudet för obehöriga. Området är larmat. Så att vi ska inte ner där. Ajabaja, utan vi får väl helt enkelt foga oss och ställa oss någonstans här. Men nu frågan som jag ställer mig. Hur tusan kommer jag upp i centrumet? Gör jag det där då? Gör jag nog, men då kan vi ställa oss här någonstans. Finns ju för mycket plats här nu för att man ska kunna välja egentligen. Faktiskt. Gör vi så här. Gör vi så här. Kör en sån så blir det mycket lättare att komma ut sen. Eller hur? Jajamän. Shingalingi, här har ni mig. Varm som en ökenrotta. Jag tog vinterfyrade handskar och hoodie över skinnstället. Det är varmt. Nej, men så att då går vi in. Inga hundar, inget smögande, inga rollerblades och inga cyklar. Exakt precis så. Här ser ni att den röda färgen har tagit slut i Friskis skrivare. Eftersom de använder en vinröd färg. När den skulle varit såklart röd. Rödröd som den. Ni ser skillnaden här. Får man inte snöla in. Och här har de nästan bara vitt kvar, för den är väldigt rosa. Spännande. Nu ska vi se om de lägger pengar på el till rulltrappan här. Det gör de inte som sist, vill jag minnas, eller hur? Så här har vi det. Inget nytt under solen här direkt. Tomma lokaler. Och där är jag. Jalousi. Tomt. Jag tror att här förra gången så hade de en sån här liten interaktiv skärm, eller hur? Där de gjorde reklam för andra företag och sånt, inte för butikerna som finns här. För det finns ju i princip inga. Så där ser det ut, tomt.
Tumt, tumt, tumt. Finns en hiss rakt upp till Friskisgymmet, men den verkar vara stängd. Hiss avstängd. Det är väl det som är meningen med träningen. Ta trappan. 6 våningar är jag verkligen det. Brandsläckare kvar och soptunna. / papperskorg. Det var nästan tom. Jag ser inte om ni ser där, men det är ett litet bananskal och en nocco och en bit papper. Ska man inte slänga aluminiumburkar där i och för sig. Men... här låg alltså Burger King en gång i tiden. Det enda som skvallrar om det är de fastsurrade borden. Kul att jag sa att de är fastsurrade för att de sitter bara fast med. De har till och med tagit vissa skruvar med sig sen. Ja. Jag har för mig att apoteket var väl öppet här, och så fanns det ju Citygross här till höger strax. Eller hur? Men apotek verkar det inte vara någon fråga om, och inte heller Citygross. Här är det ju helt totalt igenbommat. Här är apoteket. Där är Citygross, men som vi vet nu så har de byggt en ny stor fin Citygross på andra sidan ICA Maxi här i Häggvik. Det är ju lite lustigt det här att rulltrappan upp i garaget, den var avstängd. Men här står en rulltrappa och bara går och går, fast det inte är någon som använder den. Medan den andra avstängd. Trappa, hiss, snygg hemmagjord skylt här. Frisör en, betoning på en. Skvallar om att det har funnits en frisör kvar, men den är överstruken, så att då har de väl sista rykt nu helt enkelt. Och inga P-skivor finns det. De kanske inte lägger pengar på att ha någon P-vaktor här direkt heller. Det ekar tomt här. Minst sagt. Och här får man inte ens gå in och kika. Så då håller vi oss borta därifrån. Vi ska se, får man ens gå? Ja, det är ju öppet typ här ju. Men de har ju velat stänga av. Här, eller hur? Har de ju velat stänga av, men det är öppet. Så jag går in här nu. Och jag gissar på att det har att göra med hissen som är ur funktion. Hade den ursprungliga hissen där borta till Friskis varit i bruk, så hade vi nog inte ens fått gå in här överhuvudtaget. Så vi hade ju lite tur att vi får utforska den här delen då, på grund av den trasiga hissen. Här kom vi upp och jag åkte ner sist, i förra gången vi var här. Men det är slut på det nu. Och här är det tomt, tomt, tomt. Och väldigt tyst, tyst, tyst. Här har vi ju lite rörelse, kolla. Skräddarrackan håller sig, eller nu ska jag inte säga för mycket. Jag ser skyltarna och det står någon docka här, men... jo, det är öppet, kolla. Okej, frisören Elite by Savko har flyttat till Aniara-platsen 6. Så om ni saknar dem här, vet ni var de finns. Ta en liten närmare titt här. Boja. Och här inne har vi skräddaren, han sitter och latchar för glätta livet. Så skräddaren finns kvar i Stinsen. Kom hit om ni har nytta av skrädderi. Han är nog väldigt tacksam att han får hålla igång sin verksamhet. Och här ser vi att de har öppet fram till 2022, så ett och ett halvt år till kan man säga. Intressant. Då vet vi det. Vi fortsätter runt här. Jag tror faktiskt inte vi kommer stöta på någonting mer, men vi får väl se. Det är lite märkligt att höra ekot. Jag ska vara helt tyst så ska ni få höra. Ja, nu har vi alltså kommit fram till hissen tänkte jag säga, men det har vi inte alls, det här var ingen hiss. Men jag får inte gå längre, som ni ser här. Lite intressant att det är polisen har varit här och spärrat av också. Då kan man ju misstänka att det har hänt någonting här som inte borde hända. För i vanliga fall så kommer inte polisen att spärra av en galleria bara för att den ska stängas. Menar jag. Nej. Där borta finns lite möbler, så det är nästan som någon form av kontor. Men det är ingen där och det är nedstängt, så det är väl Stinsen-kommissionen som sitter där och försöker göra sitt bästa för att lyckas hitta en lucka i kontrakten och bli av med de sista hyresgästerna förmodligen. Så himla sjukt alltså. Ja, det är ganska surrealistiskt. Alltså, det här är nog det närmsta man lagligen kan komma att kliva in i en helt tum, i princip. Som tum det nu kan bli, liksom. Stor jäkla galleria. Jag kommer ihåg första besöket jag var här i Stinsen. Det var fullt med liv och rörelse, fullt med butiker. Jag gick in i den ingången som är bakom hörnet här nere till vänster. Man följer ner där. Det var en stadion precis när man kom in.
Och nu är det bara tystnad. Hallå? Eko? Det är jättemycket eko i och för sig. Nej, så vi tar andra sidan trappen här tillbaka. Sen drar vi väl upp på ovanvåningen. Om vi ens fyr, vi måste ju upp till Friskis. Men de har väl spärrat av andra halvan kan jag tänka mig. Vi får väl kika. Trappan avstängd, rulltrappan avstängd. Klockan är 7:30, det är den inte ens det. Där är klockan 11:45 på den andra. Ja, nej, så inga frisörer än så länge. Det fanns ju ett par, tre stycken sist väl i alla fall. Lek en stund med Lill och Stins. Det är mycket lek där du. Aha, här är hiss. Vi ber oss in här. Där behöver nog smörja, sa ni. Där kommer vi upp. Ja, det är tomt. Tomt i rutan. Och ni som ser den här videon och ni som har varit här förut när det var liv och rörelse, när det fanns rulljans i de olika butikerna. Lämna gärna en kommentar om era minnen. Vilka butiker ni minst fanns här. Vilka butiker brukade ni besöka? Kan vara intressant att höra. Och kanske även kan ni berätta var ni istället begär nu när ni inte kan hitta det ni hade här. Så jäkla snyggt designat den här hisskylten, kolla. Gröna bokstäver fast de har tryckt på H-et ovanpå och sen I-et finns egentligen inte, det är bara utskuret I. Så jäkla snygg design. Eller? Aha, här har vi någonting. Vad är det här då? Mind to Muscle Träningscenter. Aha. Så att det är faktiskt nyhet för mig. Det finns ett nytt ställe sen sist. Det är ju faktiskt jäkligt kul. Vi får väl ta en liten snabb kik här. Kolla. Och det är någonting som jag har funderat på. Om det nu är så att till exempel skräddaren ska vara kvar 1,5 år till. Och det var 2 år sedan vi var här. Då är det så 3,5 år som har haft öppet. Eller som de kommer att ha haft öppet. Varför är alla andra butiker och sådär så jäkla snabba på att försvinna? Blev de vräkta? Hade inget val? Eller fick de höra att det skulle läggas ner och försvann självmant så snabbt? Det måste väl finnas någon form av nytta man kan göra med alla de här ytorna fram tills det ska stängas definitivt. Eller? Det verkar ju som att det är någon form av gym med just fokus på skador, träningsskador och så vidare att komma tillbaka. Rörlighet, stabilitet, balans, koordination och uthållighet. Så har ni behov av det, kom hit till El Stinso. Vi är kvar i Stinsen. Friskis Sollentuna får många frågor om och när vår anläggning ska flytta. När händer något? Självklart har styrelsen arbetat med dessa frågor under det senaste verksamhetsåret. Jadi, jadi, jadi. Men det intressanta här är att de har avtal till och med december 2023. Och kanske till och med kommer förlängas till december 2026. Så att vi snackar kanske 5 år till här. 5 år till. Plus de 2 år som har gått sedan jag gjorde förra filmen. Det är alltså 7 år. 7 år som det eventuellt skulle kunna varit igång med full rulljans. Vem är det som har tagit de här besluten? Och hur har man egentligen tänkt där? Jag fattar ju att mycket har att göra med nybygget på andra sidan där de har byggt en ny citygård som har bytt en ny rusta, bla bla bla, allt det här. Och att de företagen givetvis var intresserade av att komma till det nya moderna. Men nu måste det finnas möjlighet att utnyttja all den här ytan som bara står. Bara står och står till ingen nytta. Här har vi Friskis och det är väl här vi avslutar den här videon. Stort tack för att ni kikade. Lämna som sagt gärna kommentarer av era minnen av Stinsen och era funderingar kring hur det kan stå tomt så himla länge. Så hörs vi och ses nästa gång. Shingling.